Vad är nu kopplingen mellan Star Wars och buddhismen? Och sen har Buddha egentligen alltid varit sån där mysig typ som finns på platser där man ska ta det lugnt och slappna av och sånt där. Ja, det här är Etik i fem religioner och det här är del 5 och det kommer handla om buddhismen. Här har vi en bild på Buddha. Och Buddha, han kom fram till en ganska tuff grej egentligen. Han tänkte att leva är att ständigt lida. Du kommer aldrig ifrån det där lidandet. Och därför så är buddhismens version utav den gyllene regeln låter så här. Plåga inte andra med det som pinar dig själv. Så gör inte... Ja. Buddha, för att kunna få bort det här lidandet så börjar han söka. Och han leder det mest extrema lyxlivet och han leder det mest extrema fattiga livet där han bara säger att han bara åt ett riskorn om dagen. Efter han gjort det, då kommer han fram till den gyllene medelvägen. Som man tycker att buddhisten borde leva efter. Man ska alltså inte leva på extremerna, för det hjälper ingenting till egentligen. I buddhismen så finns också idén om karma. Att det du gör, det kommer tillbaka till dig. Eftersom att buddhismen egentligen är byggd på hinduismen så finns ju karman där. Målet är i buddhismen att sluta återfödas. För att göra det så gör du handlingar. Och när din karma eller det liksom ditt sug på livet har försvunnit bort så kan du sluta återfödas. Och för att göra det så kan du göra skickliga och du kan oskickliga handlingar. Det här är ungefär som att göra gott och ont, eller som i Star Wars, att följa den goda, den ljusa vägen eller den mörka vägen. För en skicklig handling, det anses vara en handling som är baserad på kärlek, som baserad på förståelse och att man ska ge till andra. Oskickliga handlingar, det är det som baserar sig på hat och rädsla och det här att man vill ha mer och mer. Det här kan man ju se extremt tydligt i Star Wars, att den här känslan av att man vill ha makt. Och Darth Vader är ju maktlös och först vill få tillbaka, liksom, kunna rädda människor, men han gör det utav rädsla. Medans Luke Skywalker försöker rädda människor och göra gott med grunden från kärlek. Buddhismen handlar inte bara om de här två sätten att göra dina handlingar, utan det finns också regler. Till exempel, inte döda levande varelser, inte ta andras egendom, inte missbruka sexualitet, inte ljuga, inte använda alkohol och droger. Till sist så är ju en av de mest viktiga punkterna inom buddhismen, det är det här med avsikten. Att din handling egentligen baseras på vad du vill att det skulle hända. Så du får absolut sno en båt för att rädda en människa som är strandsatt på en öde ö. För att det var ju din tanken om vad du skulle göra. Om det var en god tanke, är det, handlar det en tanke med kärlek. Då är det som är det viktiga. Inte vad konsekvenserna eller vad reglerna är. Så på en del kan man tänka på det som är pliktetiskt. Om man kollar på de där fem moraliska reglerna. På ett annat sätt så är det en konsekvensetiskt. För att det finns den här karman. Att det, allt det du gör, det kommer tillbaka till dig. Och på tredje sätt så är buddhismen sinneslags etiskt, eftersom att det är själva avsikten, tanken bakom, som är det här viktiga. Det här är det om buddhism. Och här är källorna. Och tack för nu.